Hej allihopa. Jag heter Ami. Jag jobbar på Myndigheten för samhällsskydd och beredskap och där är jag chef för det svenska CERT-teamet. Vilket jag är väldigt glad över. Det är ett väldigt roligt arbete att ha. Och precis som Stefan så tycker jag givetvis att svenska CERT-teamet är ett av de bästa som finns. Men idag är jag inte här för att prata om svenska CERT-teamet. Idag är jag här för att prata om, nu ska vi se, den där har vi också. Det där. Ett förslag om ett nationellt system för IT-incidentrapportering. Det är vad jag ska prata om idag, i 10 minuter ungefär. Den här historien började en gång för evigheter sedan, om man ser med IT-arenans perspektiv. Den började 2009. Då gav regeringen ett uppdrag åt MSB att lämna ett förslag på hur man kan förbättra samhällets samlade förmåga att hantera olika typer av IT-incidenter och IT-relaterade kriser. Och här var början till alltihopa. MSB svarade på det här några månader senare och lämnade en lista med förslag på saker och ting som man skulle kunna tänkas göra för att förbättra saker och ting i samhället. IT-kriser var ju någonting som förekom även 2009. Det är inte någonting nytt för 2013 om vi säger så. Där hade lite grann det som var med på förslagslistan. Bland annat så pratade man om att skapa ett govnet för myndigheter. Man pratar om tekniskt intrångsdetekteringsvarningssystem, man pratar om informationssäkerhetsövningar, man pratar om en förbättrad samverkan mellan privata och offentliga intressenter och man pratar om ett system för obligatorisk incidentrapportering. Och det här systemet då, det fick MSB sen i uppdrag att utreda speciellt. Och när man har gjort den utredningen klar så fick man i uppdrag att göra en fördjupad analys inklusive rättsliga bitar. Vad behöver man ändra någonting lagligt för att kunna göra det här? Så det här lilla systemet då för IT-incidentrapportering som ligger på förslag, det har ett specifikt syfte. Det totala syftet är givetvis att vi ska bli bättre på att hantera IT-relaterade kriser i vårt samhälle. Vi ska hantera vår samhälles krisberedskap på ett förbättrat sätt när det gäller cyberarenan. Och det är väl en bra incident då, eller bra incitament till att jobba med saker och ting. Vi ska kunna förebygga, vi ska kunna hantera, vi ska kunna motstå, vi ska veta var riskerna finns någonstans. Och det är väl också en sak som man påpekade väldigt mycket i den här rapporten. Det finns väldigt många saker att ta hänsyn till. Det finns väldigt många bra vinklingar och aspekter på det här. Det jag tycker är mest intressant här, det är att idag så ser vi, över hela samhället överlag, så ser vi ett väldigt stort mörkertal när det gäller IT-incidenter. IT-incidenter inträffar, det vet vi allihopa, men de rapporteras inte till någon, generellt sett så rapporteras de inte till några instanser i samhället, de rapporteras inte till polisen. Därför folk tycker att ja, men polisen kommer ju ändå inte hinna utreda det här, eller vi vill inte ha den här publiciteten. Det är när det är stora saker som det rapporteras till polisen. Allting som är brott borde rapporteras till polisen. Men det man kan göra då istället, om nu inte allting rapporteras till polisen, och allting som rapporteras är inte brott heller för den delen, det är att man kan då ha ett system där vi hjälps åt hela samhället att rapportera saker och ting som händer. Allting ifrån våran datahall blev översvämmad till vi har haft en DDoS-attack på vår myndighet. Och om vi hjälps åt till att rapportera det här, då får vi alltså ett mycket bättre underlag för att hantera risker, för att hantera hur bilden ser ut. Vi får en bättre helhetsbild över incidenter i samhället. Och det är vad vi syftar till med det här då. Här har ni de 5 punkterna som är uppspaltade i själva rapporten, vad man faktiskt ska titta på då. Och man vill, huvudsakligen så vill man ha en bättre lägesbild, man vill ha en bättre helhetsbild över hela cyberarenan i vårt samhälle. Och med den här förbättrade lägesbilden, då, den här förbättrade uppfattningen om hur det ser ut, hur mycket är det som händer egentligen, då får vi bättre möjligheter att varna, vi får bättre möjlighet att bedöma risker och hot, och vi kan arbeta bättre förebyggande. Och när jag säger vi så menar jag inte bara vi på MSB, vi i myndighetsvärlden, utan vi alla som jobbar med den här sektorn, IT och IT-incidenter. Vilka organisationer är tilltänkta för att rapportera här då? Ja, det förslaget som ligger, är fortfarande ett förslag, det är att den obligatoriska rapporteringen ska inkludera statliga myndigheter med vissa undantag. Exempelvis så ska regeringskansliet inte behöva rapportera, kommittéväsendet ska inte rapportera och Försvarsmakten är också undantagen. Och för att man ska få till den här obligatoriska rapporteringen för myndigheter då, med de här undantagen så krävs en viss ändring i krisberedskapsförordningen.
Sen så vill man också ha en frivillig rapportering. Och den kan vara dels kan den vara baserad på en överenskommelse mellan då myndigheten som ska ta hand om det här och den intresserade organisationen. Men man har också sagt att man ska ha en ad hoc-rapportering. Så att någon som egentligen inte har ett avtal ändå ska kunna rapportera in att ah, men nu är vi drabbade av en del och så tack eller vi har haft den här typen av intrång eller vad vi nu har för något. Så att man får in dem också. Det ska vara enkelt att rapportera. Vad är det som ska rapporteras då? Vad i hela friden är en IT-incident? Ja, den här listan som är hämtad ifrån rapporten har sitt ursprung med inspiration ifrån hur man gör i Tyskland. Så det man ska rapportera, det är väldigt lite man ska rapportera, eller hur? Det här inkluderar nästan ingenting, eller hur var det? Störningar i mjuk eller hårdvara, det vill säga fel i komponenter, systemkrascher, oväntade funktioner, säkerhetsbrister som man har upptäckt i olika typer av system i mjukvara eller hårdvara. Då. Det är en av de sakerna. Dataförluster, när någon typ av organisation har tappat data i informationssystemen. När man har slarvat bort sin bärbara dator på pendeltåget, jag pratar inte om personlig erfarenhet så mycket. När man har tappat ett USB-minne som innehåller någon information. Alltså när man på något sätt har tappat någonting som bär information som är viktig. Säkerhetsbrister i produkter, ja, säkerhetsluckor typiskt då, om man har upptäckt någonting sånt. Externa attacker är väl det första som man tänker på när man pratar IT-incidenter och rapportering. DDoS-attacker, intrång, den typen av saker. Punkt nummer 5 här, det tror jag är det är bara ett påhitt. Mänskliga misstag i det här, det förekommer väl aldrig någonsin. Störningar i driftmiljö förekommer, det händer att vi har elavbrott, det händer att man får vatten i datahallar, det händer att UPS inte funkar och så vidare. Den typen av saker, ventilationer, kylning. Externa händelser, ja här har vi ju moder naturs hela spektra. Det finns ju en del saker som moder natur kan hitta på som stör ut vår IT-drift, har jag hört sägas. När ska man rapportera då? Ja, det är tänkt att man ska rapportera så fort som möjligt inom 24 timmar efter sedan man har upptäckt incidenten. Och av erfarenhet så vet jag att sitter man på en driftavdelning eller sitter man och jobbar med de här sakerna så är det inte alls säkert att man vet vad det är som har hänt efter 24 timmar. Man vet att någonting har hänt men man har hunnit utreda den. Och då är det tänkt att man ska kunna lämna in en preliminär rapport. Så det har hänt någonting, vi kompletterar senare när vi har mer information. Och om organisationen har gjort så som man ska göra, man har polisanmält den här händelsen, om det finns en misstänkt antagonist i bakgrunden, så är det så att då har man en förenklad hantering för den här incidentrapporteringen. Då. Så man ska inte behöva gå igenom det här och göra det på två olika ställen, man gör det enklare då. Ja, hur ska man rapportera in det här? Ja, det grejen är att jag tänkte att det ska vara enkelt. Det ska inte vara en ytterligare stor belastning för att kunna göra den här incidentrapporteringen, så det ska vara enkelt. Det ska finnas möjlighet att integrera i befintliga system för IT-incidentrapportering. Det ska vara elektroniskt till en specifik mottagningsfunktion. Och det ska ske på säkra kanaler, anvisade säkra kanaler. Man har tänkt på säkerheten. Jag skulle kunna prata om säkerheten specifikt under rätt så lång tid här, men jag tror jag lämnar det där bara. Vad ska man rapportera? Ja, grejen är den att det här ser ut som att det är väldigt mycket information, men grejen är den att det ska vara enkelt och snabbt att rapportera. Och det här är hämtat direkt ifrån rapporten då. Vem är det som rapporterar det här? Vad är det som har hänt? Vad är det för incident? När inträffade den? Eller när uppskattar vi att den inträffade? När upptäckte vi den? Pågår den? Är den avslutad? Vilken kategori av de här tidigare mjukvara, hårdvara, moder natur är det som den hör till? Finns det någon typ av konsekvensbedömning på det här? Och finns det något skyddsvärde på informationen som påverkas? Här ska jag faktiskt backa och så ska jag säga så här. Om man nu som organisation deltar med och bidrar med all den här informationen. Den uppenbara frågan här är, what's in it for me? I alla fall skulle jag ställa den frågan om jag stod på andra sidan. Och då är det så här att det som organisationerna som deltar, myndigheter, företag, frivilliga organisationer, vilka de är, och det de får tillbaka här, det är ju då en hel del saker som har med statistik om IT-incidenter att göra. Det man hör idag en del, det är att organisationen har rimligt bra koll på sin egen incidentstatistik, men man vet inte hur det ser ut för andra i samma bransch, i samma sektor eller i samhället som helhet. Deltar man så får man givetvis också information om statistik, historik, trender, den typen av saker. Så det är väl den stora grejen som man får tillbaka. Just den här möjligheten att se, är jag bättre, sämre eller lika som alla andra i samhället? Och ser det ut så som vi tror att det gör? Bedömer vi riskerna rätt? Finns det här i andra länder? Ja, det gör ju det.
Men det svenska förslaget har hämtat väldigt mycket inspiration bland annat från Tyskland. Tyskland har IT-incidentrapportering sedan ett antal år tillbaka. Och det är då för federala IT-säkerhet hos federala myndigheter. Och då är det så här att de rapporterar in det här till en... Nu bläddrar jag fel i mina anteckningar. De rapporterar in det här till ett organ som heter BSI. Jag kommer inte ihåg vad förkortningen står för. Men på BSI i Tyskland så finns även då den tyska CERT-bund, den tyska nationella CERT-organisationen, som hjälper till att hantera och som också är intresserade av de här siffrorna. Då. Nederländerna jobbar med lagstiftningsarbete och har kommit väldigt långt, om jag har förstått det rätt. Norge, ja, ja. Kläppt in det som står i Norges lagar. De rapporterar till en funktion som heter NSM. Och inom NSM så finns även den norska CERT-organisationen. Och den norska CERT-organisationen NorCERT har också möjlighet då, man kan rapportera frivilligt. Givetvis har USA en hel del regler och sånt runt det här också. USA rapporterar IT-incidenter för viktiga, samhällsviktiga myndigheter. Och inom EU så finns det också ett stort arbete där man jobbar med att titta på rapportering av incidenter inom olika sektorer och för olika myndigheter. Om det är någon av er som är väldigt, väldigt intresserad av att titta på rättslighet och juridik och grejer runt det här, så finns det på MSB:s hemsida. Och eftersom den länken är väldigt lång att skriva ner, så om ni är intresserade, gå till msb.se, sök på IT-incident och rapportering, så kommer ni rätt direkt. Där i kapitel 6 och 8 finns hela den juridiska bakgrunden till det här. Varför ska det här ligga hos MSB? Ja, varför inte? Det är väl lite grann så här, om jag ska vara politiskt korrekt så ska jag hävda att det här ska absolut bestämt ligga hos MSB. För MSB har det här i sitt uppdrag redan idag. Vi jobbar med informationssäkerhet på en väldigt stor arena. Och det är också så att den svenska CERT-organisationen finns hos MSB som myndighet. Men varför ska det inte ligga hos polisen då? Eller Post- och telestyrelsen? Eller Statistiska centralbyrån? Tja. Om man pratar med de här olika myndigheterna och instanserna så har de också bra motivationer till varför det borde ligga hos dem. Och för mig personligen, då inte som myndighetsrepresentant utan mig personligheten, så är det så här att det är inte viktigt vart det ligger, det är viktigt att det finns. Status just nu är att det här förslaget ligger hos regeringskansliet för vidare hantering. Och det är det senaste som jag har hört om det. Så det var vad jag tänkte lite snabbt berätta om IT-incidentrapporteringsförslaget som ligger. Har ni några frågor? Så, very good. Tack så mycket för den presentationen. Then I'll switch to English because I'd kindly like to ask Peter to prepare his computer because we'll need some time for that discreetly. Meanwhile, under tiden så tar vi någon liten fråga här till dig. Akta kanten där nu. Ja, tack. Bara för att få lite mer uppmärksamhet här. Det här var jättespännande. Vet du någonting mer om den här tidslinjen? Vidare hantering, det kan vara en ganska lång tid. Men finns det någon tidsaxel på det hela för när regeringen ska ta tag i det? Nej, jag har faktiskt ingen tidsuppfattning om just när regeringen kan tänkas ta tag i det. Det jag vet att när det väl kommer ett beslut, vilket jag innerligt hoppas att det gör, så finns det ju en viss transportsträcka tills vi faktiskt har det här i drift. Mm. Och den transportsträckan tror jag att den kan handla om någonstans mellan ett halvår och ett år. Okay, ja. Någonting sånt. Ja, men då får vi lite mer perspektiv på det. Precis. Den andra frågan jag tänkte mig, det här... När man då sätter standarder för IT-incidenthantering så sa ni att ni var väldigt inspirerade av det tyska exemplet. Mm. Men det fanns också i Norge och i Holland. Försöker ni koordinera med dem och hur arbetar ni också på EU-nivå? Få ut att berätta att ni håller på med att sätta de här IT-incidenthanteringsstandarderna för er själva. För det måste ju någonstans... Det underlättar om det också sen i slutändan går att sy ihop det hela när fler länder har det hela. Och kan man jämföra de här... Kan man lägga ihop och addera ihop de här olika resultaten? Ja, just det. Jo, det är klart en fördel om det finns en standard för hur man hanterar de här sakerna. Jag vet inte hur mycket arbete som faktiskt har skett. Man har ju inte kommit till att bygga själva systemen än. Men jag hoppas innerligt att när man gör det och när man faktiskt får de här systemen på plats så har man tagit kontakterna, och det vet jag att man har gjort tidigare också, man har varit på studiebesök och man har diskuterat det här. Och se till att de här systemen faktiskt fungerar tillsammans. Och också att systemen fungerar mot de systemen som finns i svenska samhället för att underlätta för alla aktörer som är tänkta att delta. Har vi någon fråga från publiken också så hinner vi med en sån om det är någon som ställer en snabb och enkel fråga. Där, bra.
Hej, Gunilla Lundgren heter jag. Notera att det här gällde rapportering för myndigheter, men i Holland så stod det informationssystem som är vitala för samhället. Mm. Det är lite vidare begrepp. Ja, det stämmer. I Holland har man tittat lite annorlunda. Man tittar på samhällsviktiga funktioner snarare än myndigheter. Är det någonting som kanske kommer i Sverige i framtiden? Jag har faktiskt inte tagit ställning till det. Jag har inte tänkt i de banorna, men det är inte dumt tänkt. Samhällsviktiga funktioner är bra många fler än bara de som ligger hos myndigheter. Utan att för den skulle säga att myndigheternas inte är samhällsviktiga. Så att det är nog kanske ett bra nästa steg att titta på att utreda vad man faktiskt skulle kunna tänkas ta vägen med det. Då så, då får vi tacka så mycket. Be dig stiga ner ett tag så återkommer vi.